framme i Gävle. Ja, det är vi. Nu är vi framme i Gävle. Och, det är hennes dopsång. Vi måste sjunga den för er någon gång. Just det. Vill ni höra den? Den börjar så här. Ja, hon gillar den. Ja. Vi får sjunga den någon gång. Ja, det kommer vi göra. Mm. Men nu är vi i Gävle. Nu är vi på väg till konserthuset. Yes, alla tre. För ett litet förmöte. Ja. Inför första repdagen imorgon. Mm. Ska bli spännande. Var ska vi gå? Höger eller vänster? Nej, jag vet inte. Vet. Jag måste kolla där kartan så att... Där ligger det. Där. Höger. Vi kanske ska över förresten här, tror jag. Ja, men om vi går så. Ja, men vi går här. Där finns det ingen... Ja. Vi finns ju där heller. Tack så första repet om 5 minuter. Här är vår middag och vi kollar på NHL-hockey. Det är slutspel. Jag är stort Pittsburgh-fan. Just det. Ja. Och Rene leker med telefonen. Den är avstängd. Mm. Men vi har mysigt. Ja, det har vi verkligen. Väldigt mysigt. Nu äter vi vidare. Ja. Ja, då sitter vi här vid frukosten. Ännu en repdag inför premiären imorgon. Hur har det gått med Anoris på hotellet? Det har gått bra. Hon sköter sig. I morse så sov hon. Så jag tror att väcka henne. Jag ska hinna till frukosten. Hon sov jättedjupt och mysigt. Tackar. Nu tar hon vattenmelon. Ja, hon gillar det. Det är alltså inte hon som har ätit allt det här. Nej, det är jag. Ja, här sitter jag med ordning. Inför premiären om en halvtimme. Så mycket i huvudet, så nervöst, men också väldigt kul. Det är nu jag laddad. Och vi ska försöka filma allting med en bebis på magen. Just det. Hur ska det gå till? Ja, det blir spännande. Mm, det blir spännande. Men Aurelia sov jättebra i natt så att vi inte döda. En pigg och utvilad. Eller hur, Aurelia? Allihopa. Men säg mig hur då blir vi syn. Nej, Totte, chansa inte och tramsa inte. Du brukar ej ha tur. Vi börjar om, så småningom. För jag kan mycket mer än det alla andra ser. Nu är vi klara. Ja, det gick väldigt bra. Ja, nu är här har det varit fullt ös. Och nu är det, nu riggas allting ner. Ja, nu ska vi hända annat här helgen. Mm. Sorgligt, men sant. Men det var ju kul. Ja, gott med mat. Här sitter vi på hotellet och äter lite sen middag. Ja. Vi har varit på Babsan. Babsans show. Föreställning också. Ja. Vi som sprang på Lars Åke. Och... Så han gav oss 2 biljetter. Ja. Så vi fick gå på hans show ikväll. Helt fantastiskt. På det här huset. Det var jättebra. Där vi hänger på dagarna. Ja. Hade han show ikväll. Det var trevligt. Aurelie hade såna här öronkåpor på sig. Ja, jättesöt. Nej, men vad gör du? Det är så roligt. Hon slog till den. Oj. Ja, men allting har gått bra. Det är ju en dag imorgon också. Verkligen. Men... Ja, det är en väldigt kul vecka i Gävle. Upps, sen drar vi vidare på nya äventyr, men det får ni se nästa vecka. Ja. Ha det så bra. Ha det bra, tack för att ni tittat. Hej då!